Under utvecklingen av våra nya lätta dunsovsäckar så har vi frågat er användare hur ni sover i era sovsäckar. Vi vet att de flesta av er rör sig ganska mycket under natten och det skiljer lite grann på vilket sätt man gör det. Vi presenterar efter de här svaren som vi har fått inte en utan två olika varianter av vår nya lätta dunsovsäck. Move in bag och move with bag. Move in bag är konstruerad för att man ska kunna röra sig inuti sovsäcken under natten. Här har vi lagt det mesta av dunet på ovansidan av sovsäcken. Här ligger 60% fördelat, lite mer över torson och lite mindre över fötter och ben. Undersidan av säcken har resterande 40% och det gör att man håller värmen på ovansidan av sovsäcken. Vi har också gjort move-in bag lite bredare, 80 cm, och det gör att det är lätt att vrida sig inuti sovsäcken. När man vrider sig som Fredrik gjorde nu i säcken så håller man alltså hela tiden ovansidan av säcken uppåt och behåller därmed den extra värme som den här 60% av dun gör på ovansidan. För att sedan spara vikt så har vi gjort kanalerna genomstickade härifrån ner över ben och fötter. Här har vi heller inte riktigt lika mycket dun och det gör att vi får ner vikten lite grann och man håller ändå värmen över fötter och ben genom att hålla kärntemperaturen på en lagom nivå. Den andra varianten kallar vi för Move With Bag och den är konstruerad för att man ska röra sig tillsammans med sovsäcken under natten. Här har vi valt att göra sovsäcken lite snävare, den är 75 cm bred. Och vi har också valt att lägga lika mycket fyllning, dunfyllning, på ovansidan som undersidan av säcken. Även på Move With Bag så är det mesta av dunet koncentrerat kring kärnan av kroppen, kring torson. Här är det viktigt att man håller värmen även för att värma upp fötter och ben. Fötter och ben är precis som på Move In Bag genomstickade kanaler medan torson är gjord med en boxkonstruktion. Så när man vänder sig i säcken så följer hela säcken lätt med, den är lite snävare. Och resultatet av att man har lika mycket dun över ryggen som över magen gör att man den isolerar lika bra oavsett hur man vrider sig under natten. Så det här är perfekt sovsäck för dig som vill vrida dig under natten och hela tiden ha ansiktet i huvudöppningen. Gemensamt för både Move In Bag och Move With Bag är att det är sovsäckar som lämpar sig väl både för övernattning under det varmare delen av året men också som resesovsäck. Därför har vi gjort dragkedjan lite längre på båda de här säckarna. Den går hela vägen ner runt fötterna och upp en bit på andra sidan. Det gör att man kan öppna upp över fötterna och ventilera om det är så att det blir lite varmt. En finess med att dragkedjan går hela vägen runt så här är också att man kan öppna upp hela vägen uppifrån. Och i och med att den går hela vägen runt så kan man öppna upp så att sovsäcken mer eller mindre blir som ett helt täcke. Det här är väldigt smidigt om man vill använda sovsäcken på resa till exempel eller när det är riktigt varma nätter. Vi har alltså en lätt dunsovsäck för alla oavsett rörelsemönster. Frågan är hur just du sover.